Det är liksom fem pers som bara på ordningsvakten, bakifrån och från sidan. Hallå där vänner och välkommen till en ny storytime. Ja, det har blivit dags för ännu en storytime. Ni verkar ju gilla det på min kära kanal, så att ja, här kommer en till. Jag vill varna lite, för under den här storytimen så den blir ganska tumultartad, den här händelsen jag kommer berätta om. Det kan vara lite obehagliga bilder. Framförallt så vill jag säga det, att det här är min subjektiva syn på vad som hände. För vad är då en storytime? Jo, en storytime är ju när jag berättar om en händelse som jag har varit med om. Och ni kommer också få se en hel del klipp från just den här händelsen. Det känns lite läskigt typ att prata så här om ordningsvakter. För det känns som så här, om man inte bara vill kasta skit på ordningsvakter, då har man inte riktigt någonting att säga till dem. Alltså det känns som att det har blivit lite den inställningen i samhället, att ordningsvakter, de gör alltid fel, det är alltid typ skiten, det är alltid så här. Men jag tänker så här, att jag ska berätta utifrån hur jag upplevde den här händelsen, så får alla bilda sin egen uppfattning. Den här situationen just, den urartade tyvärr. Och det slutade till och med att en person bröt armen. Och det är en ganska allvarlig skada. Innan vi kör igång så tänker jag att vi kör 5 sekunder när ni kan få tumma upp klippet och gärna prenumerera på min kanal om det är så att ni gillar det innehållet som jag skapar här. 5 sekunder. Tack så jättemycket och glöm inte att klicka på den där lilla klockan så ni får en notification. I alla fall, vi hoppar direkt in i händelsen. Det här inträffade för kanske 3 eller 4 år sedan. Det var typ andra säsongen som jag filmade programmet Tunnelbanan. Och vi får larm eller som ett radioanrop om att det ska vara väldigt stökigt utanför spärrarna vid Rådmansgatan tunnelbanestation. Och den är lite speciell, för precis utanför spärrarna kan man säga så ligger det en krog. Och i det här området så har det varit ganska mycket problem och ganska mycket oroligheter. Så när vi åker dit så då ställer man in sig på att okej, men det här kan vara någonting stort liksom. När vi kommer dit så ser vi det att entrévärdarna har fullt sjå med att avlägsna en man som av någon anledning inte längre får vara kvar inne på krogen. Antingen för att han är för full eller har bråkat eller har slagits eller gjort någonting man inte får helt enkelt. Och vi möter väldigt snabbt en kvinna som är väldigt missnöjd över att det här sker. Och hon går fram direkt och pratar med ordningsvakterna så här: nej men det här är inte okej, det här är inte okej. Och de ordningsvakterna som vi följer försöker förklara för kvinnan att antingen så kan du följa med honom upp, eller så kan du, får du liksom gå in på krogen igen så här. Vi kan inte stoppa det här avlägsnandet utav din kompis. Och när hon förklarar det här, då ser hon tydligen att jag filmar. Och hon är inte direkt nöjd över det. Ska du gå tillbaka in där? Eller ska du följa med honom? Jag vet inte, jag har inte varit där inne. Hallå? Nej. Nu känns inte det här som världens farligaste människa direkt. Men det blir lite obehagligt när folk kommer och vifta. För att det finns alltid en risk för att de liksom river sönder kameran och sådär. Även fast den, kanske inte jag kommer bli halvt ihjälslagen, så krävs det inte mycket för att skada en kamera. Så ordningsvakterna, de går emellan. Och sen så börjar de prata med henne igen. Då kommer såklart en annan person och lägger sig i. Och det är oftast det som är problemet. Att folk vill lägga sig i. Han vill säkert bara väldigt, väldigt, väldigt väl. Men det blir liksom lite för mycket för ordningsvakten att hantera båda två människorna samtidigt. Nej, ingen fara. Jag ska lugna ner. Slowly. När de väl kommer upp, då lugnar det ner sig lite. Kvinnan är fortfarande ganska mycket känslor och sådär. Men hon är full och hon pratar inte jättebra svenska. Så hon kanske inte helt har förstått vad det är för något som är på väg att hända. Så på något sätt kan man ändå kanske ha lite viss förståelse för det. Och ordningsvakterna försöker liksom lugna henne. När de väl står och gör det, ja då bakom oss så gör mannen som är omhändertagen, han gör ett utfall gentemot vakten och försöker komma loss. Och vakterna bestämmer sig för att nej, nu får vi lägga ner den här personen. Och då blir kvinnan ännu mer känslor och blir ännu mer upprörd liksom. Så här, du inte förstår dem, jag säger åt dig att du ska backa undan. Så får du härifrån. Efter ett tag när kvinnan märker det att okej, men de har bara lagt ner mannen, då lugnar kvinnan ner sig. Och polisen blir kontaktad, kommer och hämtar mannen. Och kvinnan får informationen där att
Så nu har du visat att du är ganska berusad. Du kan inte helt liksom bete dig, för du har väldigt mycket känslor nu. Så du är inte välkommen ner till tunnelbanan här igen. Kvinnan verkar väl förstå det. Stanna kvar där uppe och vi går ner med ordningsvakterna. Tyvärr så kanske det var förhastad slutsats att tänka att kvinnan förstod att hon inte fick komma ner. För hon kommer tillbaka igen. Hej, du, det blir ingen tunnelbana för dig. Ja, men du får inte gå in här. Men du får inte gå in där ditåt. Rör mig. Men rör mig. Ni får inte åka härifrån, ni får gå. Det blir väldigt tröttsamt och tjatigt att en vuxen människa inte kan ta in den information som man ger. Att det måste gå från verbalt till fysiskt. De förstår ändå inte. Taxi. Ja, taxi. Bil. Ja, det stämmer. Alltså det blir nästan lite komiskt när man ser hur den här hårdingsvakten försöker förklara för henne att nej men du får inte gå in här. Du har blivit avvisad från platsen. Du har till och med blivit avlägsnad från platsen. Du får inte komma in här. Men kvinnan förstår inte. Alltså hon förstår verkligen inte, eller hon skiter i att förstå, eller hon bryr sig helt enkelt inte bara om vad de säger. Det kommer visa sig att det kommer krävas en hel del tålamod ifrån ordningsvakternas sida under den här kvällen. Men nu, för det här laget, så har de fått lite nog igen och de bestämmer sig för att nej men okej, om inte du förstår, då kommer vi fysiskt visa dig att du måste lämna platsen. Så de tar tag i kvinnan, lugnt men bestämt, och börjar leda ut henne ut ur tunnelbanan. Nej. Alltså gå nu, kom nu. Nu är jag trött. Vänta. Hör du fröken, ska vi börja lyssna istället nu? Okej, så. Ja, kan ni ta henne härifrån? Bra, gå ut med henne. Vad tror du, kommer de igen? Hon har blivit avlägsnad för andra gången. Och nu kan man tänka att det borde vara tillräckligt. Men det är inte tillräckligt. Och här blir det nästan lite komiskt. Alltså kolla på hur ordningsvakten reagerar liksom. Nej då. Nej, det är hon. Det är hon. På riktigt. Det är helt sanslöst alltså. Så. Jo. Ja, det här är tredje gången ikväll som vi får lov att ta i dig för att du inte kan lyssna. Det finns inget jag ska bara. Du ska inte kliva ner i tunnelbanan mer ikväll. Ja, hon blir avlägsnad igen. Grejen är, det här är inte allt för ovanligt att det här händer. Jag skulle säga att det händer åtminstone x antal gånger per pass. De ger kvinnan en chans. Du får lämna. Hon kommer tillbaka. Okej, de flyttar kvinnan fysiskt. Du får lämna. Hon kommer tillbaka. Tredje gången. Flytta dem iväg kvinnan, nu får du inte vara här inne. Du är avlägsen, nästa gång kommer vi plocka med dig istället. Och den här gången så lyssnar faktiskt kvinnan, hon kommer inte tillbaka. Men det kommer visa sig att runt den här krogen kommer det att urarta. Vi befinner oss på en annan plats med några andra ordningsvakter när vi får anropet om att några entrévärdar just vid Rådmansgatans tunnelbanestation har problem med ett avlägsnande. Vi börjar köra dit och när vi precis ska hoppa ur bilen får man höra den typ det värsta man kan höra som ordningsvakt, nämligen ordningsvakt i underläge. Det vill säga att deras kollegor just nu håller på att antingen bli slagna eller bli nerbrottade eller oavsett, de är i underläge. Och då är det full fart som gäller. För kännedom då så har vi ordningsvakter i underläge där. Så att jag tillkallar polis. Det är klart slut. När vi kommer ner där, då råder det lite oklarheter vad det egentligen är för något som händer. Så ordningsvakten bara, vem är det vi ska ta? Vad är det för något som har hänt liksom? Det är ganska orolig stämning, det är väldigt mycket människor i rörelse. Det verkar som att krogen liksom är på väg att stänga. Och det är vid det här tillfället som det är absolut störst risk för att saker och ting ska spåra. Folk har druckit under hela kvällen, de är så fulla som de kommer bli under kvällen och alla människor liksom lämnar krogen samtidigt. Det är mycket människor i rörelse. Det här är liksom som en cocktail för problem. Sammy sitter med en där gripen, det är lugnt, han sitter still. Här är en till som är gripen, det är våld mot tjänsteman på båda. Så vi sprider ut oss och hjälper till. En person har blivit omhändertagen för våld mot tjänsteman. Och våra ordningsvakt som vi följer försöker liksom få lite kontroll på situationen. Försöker avlägsna folk som är för fulla ur tunnelbanan. För att bråket så där inte ska börja blossa upp igen väl nere på plattformen. För det hade kunnat få liksom extrema konsekvenser. Så de försöker få kontroll på situationen och frysa läget.
Sammy, vi tar biljetthallen vi då och säkrar den. De har alltså fryst läget, vilket betyder att nu har de fått liksom kontroll på situationen. Och de har också kallat på fler kollegor. För är det så här stökigt, då vill man att det ska vara mycket ordningsvakter på plats för att de ska få kontroll på situationen. Det är ofta så här man hör bara, okej, men det är ju 3 ordningsvakter mot 2 personer, vad orättvist. Fast det handlar ju inte om att det ska vara någon typ av rättvis fight, att det är någon typ av boxningsmatch. Det är ju så att ju mer ordningsvakter på ju färre personer, ju mindre våld behöver det användas. Är det så att det är 3 galna personer mot 3 stycken ordningsvakter, då kommer de behöva ta fram batongen och de kommer behöva använda mer våld för att liksom kunna försvara sig själva. Medan om de är 3 stycken på en person, ja, men då behöver de liksom inte plocka fram batongen. Då kan de istället försöka handgripligen få kontroll på personen. Beroende på såklart om man har kniv och sådana där saker. Det kommer 4 ordningsvakter till. Och om ni undrar vad det är för en grå fyrkant som rör sig där, så ja, det är jag. Det är så där jag ser ut när jag filmar. I det här läget så tror man kanske nu är det lugnt liksom så här. Ordningsvakterna, vi står innanför vid tunnelbanan, vi tänker att nu kanske är det värsta. Men när man väl tror att det är lugnt, ja, då blossar ju såklart bråket upp igen och det blir väldigt mycket värre. Nej, då smäller det ute igen. Det är liksom som en jäkla ormgrop. Folk ligger på varandra, folk sliter i varandra, folk skriker. Man hör liksom inte vad som sägs. Och ordningsvakterna, jag tycker ändå att det ser ganska typ komiskt ut. För ordningsvakterna går bara in där som en jäkla jätte och bara börjar så här sära på varandra. Väldigt lugnt skulle jag säga. Men de går in där, särar på det. Det verkar inte som att det liksom är för mycket knytnävslag, utan det är folk som sliter i varandra och folk som puttas och någon som slår till varandra sådär. Men det är liksom ett rejält jäkla gruff kan man väl säga. Men det finns ju någonting väldigt svårt med det här, och det är ju att det är så mycket människor. Så att de försöker liksom sära på människorna, för att det går liksom inte att arbeta när alla är liksom i en klump. Så de försöker liksom sära på människorna. Gå, ni går ditåt, ni går ditåt. Och de försöker liksom ordna upp så ordningsvakterna liksom täcker hela området kan man säga. Det är ganska sjuka bilder. Folk skriker och folk liksom sliter i varandra. Och det verkar som att det liksom är 10 stycken olika småbråk i det här jättestora bråket liksom. Man tänker ibland så här, går folk ut och festar för det här? Och mitt i allt det här som händer, ja, men då spårar allt sönder. En av dem som är omhändertagna för våld mot tjänsteman försöker springa därifrån. Och den här stackars entrévärden försöker få kontroll på honom och släpper honom liksom i backen. Och då springer ordningsvakterna fram dit för att försöka lugna ner situationen där. Men samtidigt som det händer, då sliter någon annan i någon där. Och under tiden som allt det här händer, så är det en ordningsvakt som står och samtalar med en person där borta och försöker liksom lugna ner honom. Det går inte bra. Inte nog med att den här mannen har bråkat och att han försöker streta emot, nu spottar han ordningsvakten rakt i ansiktet. Och det är på något sätt det som får droppen att rinna över. Den här personen kan inte bete sig. Den här personen ska inte vistas i tunnelbanan. Han vägrar vara behjälplig. Och ordningsvakten känner att jag får lägga ner dig på marken för att sätta handfängsel för att leda upp dig. För du går inte att ha en konversation med och du gör fysiskt motstånd. I och med det här, då gör liksom folk runt omkring det man absolut inte ska göra. Och i det här läget, då handlar det faktiskt inte riktigt om vem har rätt och vem har fel. Det är liksom så här, om man träffar på en situation där man tycker liksom, ja, men den här ordningsvakten, jag håller inte med vad den här personen gör. Jag tycker att den ordningsvakten gör fel. Det sämsta du kan göra i situationen, det är att gå in och fysiskt försöka slita bort ordningsvakten. Det kommer aldrig sluta bra överhuvudtaget. Det kommer bara förvärra situationen, och även så den här gången. Det är liksom 5 pers som bara på ordningsvakten bakifrån och från sidan, vilket verkligen får ordningsvaktens kollegor att reagera. Jag säkrar dig. Fler. Täcka!
Några av ordningsvakterna drar batong för att verkligen visa att nu menar vi allvar, backa. Vissa människor backar inte, vilket resulterar i att ordningsvakten behöver liksom använda sin batong. Och det här är sällan. Jag har bara sett det här en gång, att ordningsvakterna faktiskt har behövt komma i den situationen där de faktiskt behöver använda sin batong. Och det här resulterar faktiskt i att en av personerna bryter armen. Det är jäkligt hemskt där, och det är en jäkligt tråkig situation som är helt onödig egentligen att den ska behöva uppstå. Det gör ju också att folk runt omkring blir ju bara ännu mer aggressiv och det börjar balla ur totalt. I den här situationen tycker jag också som fotograf att det blir ganska obehagligt, för att hela den här mobben med människor är liksom oberäknelig och den är aggressiv. Så jag försöker ta mig in liksom bakom vakterna, och jag kommer ihåg att folk slet i min tröja och folk försökte dra ner min kamera. Och det är i de här situationerna som man verkligen känner att okej, nu slog adrenalinet på. Nu måste jag liksom tänka klart, och jag måste liksom, samtidigt som jag försöker dokumentera situationen, för det är ändå det jag är där för. Jag är där för att dokumentera hur ordningsvakternas vardag ser ut, hur arbetar egentligen ordningsvakterna. Så jag försöker fokusera på mitt jobb samtidigt som jag också hela tiden försöker hålla koll på, ja, men så att jag är säker. Jag vill inte få en flaska i huvudet eller ännu värre få en kniv stucken i mig eller vad som helst. Så jag försöker liksom filma, försöker fånga det som faktiskt sker, samtidigt som jag också inte vill vara i vägen och samtidigt som jag också vill vara säker. Det blir så otroligt mycket folk, och för att ordningsvakten inte ska behöva använda ännu mera våld för att kunna försvara sig själva, så tar arbetsledaren beslutet att vi ska röra oss tillbaka till tunnelbanan igen, där de faktiskt bestämmer sig för att stänga igen tunnelbanan tillfälligt för att få kontroll på situationen, för att de inte ska behöva använda mera våld. Det blir som en typ av reträtt. Och samtidigt försöker de få kontroll på att de här bråkiga människorna inte tar sig ner till tunnelbanan. Tyvärr så funkar inte det här helt, utan folk följer efter. Det är liksom hotfulla människor, folk som börjar maskera sig, och de rör sig ännu mer in mot tunnelbanan och efter ordningsvakterna. Och alla de här människorna, det gör liksom att det blir aldrig lugnt. Och helt plötsligt så smäller det till igen. Bråket är igång igen och ordningsvakterna behöver springa ut ur tunnelbanan för att lösa upp den här pågående misshandeln som håller på att ske. Samtidigt så kommer också flertalet poliser på platsen för att försöka få lugn i situationen. Nej, nu smäller det här ute igen. Backa! Och polisen tar även beslutet att hela området ska utrymmas. Alla människor ska ut. Det bästa sättet att få slut på ett bråk, det är att kasta ut människorna ut i kylan. Jag vet inte om det är komiskt eller om det liksom typ bara är positivt, men av någon anledning så vill inte folk bråka när det är minusgrader och kallt. Så det de gör är att de får ut alla människor ur tunnelbanan, och därefter så lugnar faktiskt situationen ner sig. Och nu har jag tänkt att ni ska få bestämma, som ni fick göra förr i tiden, vad ska nästa storytime handla om? Ska det handla om 1. När ordningsvakterna hamnar i ett ingripande mitt på vägen? Eller nummer 2. När jag följde brandkåren, hamnade på en bilolycka där ett barn var inblandad och jag på riktigt hörde det värsta skriket jag någonsin hör, som jag typ fortfarande kan börja gråta bara jag typ så här tänker på det. Vilken storytime vill ni se? Kommentera gärna i videon. Kommentera vad du tycker om mina storytimes. Prenumerera på kanalen. Se till att spana in någon av de här två rackars videosarna. Se till att ha det bäst. Ni är bäst. Hej då!